Halloj! En härlig dag idag, den 4 september, torsdag. Jag kan inte låta bli att göra någonting härligt. Och just nu så är jag ute och glider. Inte på motorcykeln, men på min paddlebar. Det är ju alldeles underbart idag. Vilken härlig dag och vilken härlig plats jag har hittat här. Jag är någonstans i närheten av Kattarp utanför Osby. Och det ser ut så här. Då vänder jag på kameran. Får ni gärna följa med, paddla en liten bit om ni har lust att se mera. Hoppas att kameran inte ramlar av. Jag får ta det lite försiktigt här. Ner och paddlar eftersom jag tycker det är enklare. Jag kan stå också, men inte så stabilt som när man sitter. Och det är faktiskt jättebra med en sån här paddleboard. Jag hade en kajak, eller kanot, kanadensare förut. Och den använde vi en eller två gånger bara. Den var så jättetung och jobbig att ta med sig någonstans. Och så fick man koppla på släpkärran. Men den här paddleboarden, den är bara att... Den finns i en väska. Och sen får man pumpa upp den. Om man gör det för hand så tar det ungefär 15 minuter. Jättejobbigt. Jag har beställt en elektrisk pump. Hoppas att det funkar bättre. Och den väger 12 kilo bara. Så enkelt att ta med sig precis överallt. Det är ungefär som ett tält, som en sån väska. Då har man paddlar och pump och fena allt som man behöver. Och sen har jag skaffat en vattentät väska. Som jag lägger allting i, som jag tar med mig när jag åker ut. Det är den här fina väskan här. Så behöver man inte vara orolig. Om man nu skulle kapchasa eller någonting. Ingen risk i det här lugna vattnet. Men om det är lite mer vågigt och man kanske står upp, så ökar risken avsevärt. Det är så kul, man kan komma till nya vackra platser som man inte har varit förut. Och här trodde jag faktiskt inte att det var något vatten. Jag tror längre upp i den här ån så är det inget vatten utan bara stenigt och så. Vi får se hur långt man kommer, eller hur långt man orkar, men jag tror inte det är så långt. Den här ån går ut i Osbysjön, men det är ett kraftverk emellan, men man kommer aldrig till det här kraftverket, det tror inte jag. Jag tror det är alldeles för lite vatten där, men vi får se. Stiger jag av en stund och sätter jag på när jag kommer lite längre fram.